Ja, det var vackert här på banan idag då. Fina spår och det var bara sätta när vi spurt och dra då. Ja, det var ju Anna, det är ju lite slervigt här bort igenom. Det är ju Anna polerat upp uppfarten och det är liksom vi har ju kört med fem då va. Det är ju låga dabbar på det va så att det spinner ju löst då va så att den får ju kasta upp uppfarten så här så att den tror jag weppar då va. Fast det är ju inte riktigt meningen utan att det blir ju lite som det blir då va. Så att den får ju landa så på snedda. Ja. Med full gas då. Och då brukar det rusa i hyfs något som är. Men tur så har vi en durofjädring som är lite mjuk då så att det liksom sväller tillbaka. Ja, ja man. Så att annars är det bra. Stora djupa spör. Fullt av skit i fotpinna. Fullt av skit i byxor. Byxor, ja. Men det jämnar ut sig som kärring alltså. Så att det är bra. Nu kommer solen nog. Det är 10 grader. Så att perfekt.